Hello, bitches, and welcome to my weird thing today. Well, wow, we can't get better than Svenska, for I'll have stuck now, one second. Skitsamma. Jag ser inte riktigt nu, eftersom att jag är lite hårt och ingen är perfekt heller, så... Ja. I alla fall, jag har a birthday party today. Vilket... betyder att jag tänkte göra lite roligt och jag tänkte diskutera ut oss. Så det var jag, så det är skitsamma. De andra gästerna kommer senare. Jag vet inte ifall ni hör min röst, fast kanske ni gör, för jag är ganska hes. Men ja. Jag är, ja, jag ska passa vid Håkon. För att jag diggar han. Så ja. Okej, okay, ja, nu har jag typ nästan gjort basen och så här, det här vita rättare sagt. Det är helt klar på vissa ställen. Det ska också vara vita. Det har liksom någon filter på, men att, ja. Jag ska bli fan ut med landbrande maskinen också. Jag måste göra skugga. Vad fan, just den. Kiss. Damn, kolla. Det är fan lite att göra spindel. Vem jag ska panna om. Jag måste säga, jag pallar inte filmar detta skitet. Så vi får se när jag är klar. Okej, I'm done right now. I'm ingen skugga. Snart fortsätt. Och jag gillar den mest. Så här blev det. Och här är Pedro. Och en cowboy. Så här var det. Nej, shit, jag undrar om de kommer. Oh my god.